Hej, Jean heter jag och mitt företag heter LF Solutions och vi sysslar med allting inom marknadsföring, såsom underhållning av sociala medier, fotografering av produkter, kataloger, hemsidor, appar bland annat. Vi satsar väldigt mycket på nya tekniker av marknadsföring inför 2000-talet och vi satsar också väldigt mycket på kvalitet och innovativa lösningar. Så hur vill du att ditt företag ska synas? Känn dig fri att ta kontakt med mig på www.lfsolutions.se.